välkomna hit idag. Denna valborgsmässoafton här, va? Jag såg en bild, det var någon av er som hade fått en bild från Umeå. Det var tjockt med snö där idag. Men här ser det bra ut. Vi ska börja med att sjunga nummer 259, 259, Saliga visshet, Jesus är min. Tack Jesus att vi får komma till dig idag. Tack att du är här med oss, mitt ibland oss, och gläds åt att vi samlas i ditt namn. Tack Jesus att vi får lägga den här gudstjänsten i dina händer. Vi litar på att du är med. Vi ber om din välsignelse och din inspiration i sånger, i det som sägs och det som predikas, Herre. Tack Jesus för att du ska hjälpa oss att vara öppna för ditt ord, öppna för din heliga ande. Och Jesus, jag tackar dig för det, Herre. Och så ber vi om din välsignelse för nästa söndag och resan till Kramfors, Herre. Vi ber att du ska vara med, skydda och bevara oss på resan och låt gudstjänsten där få bli en hyllning till dig, Jesus. Tack för din nåd, Herre. Amen.
ska tala om det allmänna prästadömet. Känner ni igen det? Det är ju ett gammalt ord, det hörs ju. Det allmänna prästadömet. Man kanske borde kalla det för den allmänna prästtjänsten istället, ungefär som allmän värnplikt. Men hur som helst, jag ska tala om det därför att det är viktigt. Det är viktigt för oss, för vi är en växande församling. Och vi tänker fortsätta växa. Och därför så är det här viktigt att förstå. Om det finns ett allmänt prästadöme, en allmän prästtjänst, betyder det då också att det finns en särskild prästtjänst? Det är logiskt, va? Ja, det svenska ordet för präst är lite förvirrande. Och vi ska inte ta tid att förklara det nu idag. Vi ska bara tala om vad Bibeln lär oss. Det finns ju inga präster i kyrkan, vad Bibeln berättar om. Och jag har ju undervisat här om kyrkan 3 gånger. Första gången berättade jag om hur den uppstod i Babel 500 år före Kristus. I synagogorna runt Jesu tid. Andra gången. Och 3:e gången om församlingen idag och hur vi fungerar. Och det fanns inga präster i någon av Bibelns berättelser, varken i Babel, i synagogorna på Jesu tid eller idag. Och ändå vill jag tala om prästtjänsten. Ändå är du en präst. Alla kristna är präster om vi läser det som står i Bibeln. Och det är därför det kallas för det allmänna prästadömet. Inom församlingen så här finns det olika tjänster. Om jag läser Efesierbrevet 4 och 11 så står det så här att han, alltså Gud, gjorde några till apostlar, andra till profeter, till förkunnare eller till herdar och lärare. De ska göra de heliga mer fullkomliga och därigenom utföra sin tjänst och bygga upp Kristi kropp. Sen finns det texter som berättar om 3 tjänster som församlingen utser. Till skillnad från de som Gud utser dem. Det är föreståndare, äldste och diakoner. Det fanns inga präster här, va? Det här jag läst upp är ju olika tjänster inom församlingen. Och deras uppgift är att bygga upp församlingen som är Kristi kropp. Om du kollar så ingenstans i sina brev så nämner Paulus någonting om präster inom församlingen. Och ändå är alla präster. Hur går det till? Paulus, han var ju en lärd jude så han kände till prästens tjänst. Det var inget misstag det här. För prästen hör inte hemma i kyrkan. I alla fall inte i en kyrka där människor har en egen kontakt med Gud. I de kyrkor där människor inte själva känner Gud, då måste det finnas en präst som förmedlar kontakten med Gud. Gamla testamentets ord för präst, det är Cohen. Vi kanske kommer ihåg en känd sångare som dog här i år, Leonard Cohen. Det är just präst som hans efternamn betyder, och han var judisk förd. Men Cohen betyder ungefär att betjäna. Och kanske kommer det från ordet ko, som betyder att stå. Den som står inför Gud och den som står inför folket. Prästen stod i templet inför Gud och gick ut och stod inför folket. Och utan tempel, ingen präst kan man säga. Det är därför det inte finns det präster i kyrkorna. Och utan präst så finns det heller ingen tempel. Det är konstigt. Kristna har inga tempel, men alla är präster. Det blir konstigare och konstigare. Har du hört talesättet att
din kropp är ditt tempel. Det sägs ibland på tv och sådär. Men det är en felciterad bibeltext. Paulus har skrivit i Korinterna, i första Korinterbrevet 6:19. Vet ni inte att er kropp är ett tempel för den heliga anden som ni har inom er och som ni har fått av Gud? Ni tillhör inte er själva. Gud har köpt er och priset är betalt. Ära då Gud med er kropp. Du bär alltid med dig templet. Om Gud inte bor i dig, då är templet tomt och ingen präst kan tjäna. Men du är ju smord med andens olja. Du är avskild för tjänst. Templet är redo. Du står alltid i dörren till det heliga, öppen mot dem utanför och öppen mot Gud som bor där inne. Du tjänar som en länk mellan Gud och människor. När du stillar dig och går in i ditt innersta rum där Gud bor, då stannar du till på förgården i templet, lägger ditt liv på brännofferaltaret. Du har tvättat dig och klätt dig i det fina vita linnet. Över brösten har du hängt skölden med namnen på dem som du bär fram inför Gud. Vilka har du på ditt hjärta då? Jag ska tala om templet i en senare predikan, för det är så otroligt spännande. Men det har vi inte tid med idag. Jag pratar ännu för fort. Ja, lite. Farsigruppen har gått igenom den här predikan igår. Det var ändå en god chans. Jesus sa också att hans kropp var ett tempel. Kommer ni ihåg det? Vi har just haft påsk. I Johannes 2:19 så säger han så här: riv ner detta tempel, så ska jag låta det uppstå igen på 3 dagar. Det tempel han talade om var hans kropp. När han sedan uppstod från de döda kom hans lärjungar ihåg att han hade sagt detta. Men varför är det här med präster så viktigt för Gud? Jo, det är för att det är Guds räddningsplan för världen genom hela historien. Jag ska bara ge ett par exempel nu. Förbundet genom Mose med Israels folk. Gud sa genom Mose och Aron till folket i andra Moseboken 19:5. Hela jorden är min, och ni ska vara ett rike av präster och ett heligt folk som tillhör mig. Det andra exemplet är förbundet i Kristus. Det här är de 2 viktigaste förbunden i Bibeln. Att alla kristna blir präster för alla. I första Petrusbrev 2:9 står det så här: men ni är ett utvalt släkte, kungar och präster, ett heligt folk, Guds eget folk, som ska förkunna hans storverk. Han har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Ni som förut inte var ett folk är nu Guds folk. Ni som förut inte fann barmhärtighet har nu funnit barmhärtighet. Men varför behöver Gud ett helt folk som bara består av präster? Jo, det är för att uppdraget är gigantiskt. Gud vill rädda hela världen. Jag ska återkomma med en predikan bara om prästerna i Gamla testamentet också, det lovar jag. Det är lika fascinerande. Men vi ska fortsätta om oss och vår prästtjänst.
Israels folk, de lyckades ju ändå inte särskilt bra med att bli präster för hela världen. Ni vet hur det gick. Men efter Jesus så vill Gud genom oss, vi som är kyrkan, förverkliga sitt rike av präster. Det som han planerade innan världen var skapad. Det han hade i tankarna när han slöt förbund med Abraham. Det han lovade Mose efter uttåget ur Egypten. Därför lät han den kristna församlingen bli en del av det utvalda folket. Vad är det då att vara en präst? Vad är själva jobbet, så att säga? Den allmänna prästtjänsten. Och en präst i Bibeln hjälper de som själva inte har en egen kontakt med Gud. De är Guds kontaktperson. Och en präst i Bibeln betjänar också Gud. Inte för att Gud skulle behöva någon tjänst. Han är ju och har allt. Men Gud vill gemenskap. Så han vill ha vår närhet. Det här brukar jag faktiskt undervisa barn om i barngrupper. Inte riktigt på det här sättet, men samma innehåll. Och jag ska ta upp 5 uppgifter som en präst har. Om ni lyssnar riktigt noga ska ni få ett litet kort av mig sen. Så att ni kommer ihåg vad jag har sagt. Samma kort som barnen brukar få. Och det första har jag nämnt. Prästen är en kontaktperson. Det är Guds kontaktperson. Och prästen finns ju då förstås bland de som själva inte har kontakt med Gud. Det handlar om att gå ut till sina medmänniskor med Gud. Och att gå fram inför Gud med sina medmänniskor och lägga dem inför Gud. Och prästens blotta närvaro i världen är ett budskap från den andliga världen. Det är som det står en Kristusdoft. Och vi är ett brev från Kristus som alla kan läsa. Hos prästen kan han söka Gud. Han kan välsigna människor. Och prästen kan gå in i sin kammare och bedja för dem. Det var om kontaktpersonen. För det andra ska prästen offra. Prästens uppgift har alltid varit att offra. Jesus Kristus som är överstepräst, han har offrat sig för människornas synd. Och det kan ingen annan göra. Det kan inte vi göra. Det är gjort. Men det krävs också andra offer. För att överhuvudtaget bli en kristen måste man först ge sitt liv till Kristus. Dopets centrala motiv är ju detta. Att man ger sitt liv, begraver det och står upp till ett nytt liv. Och då tillhör man Kristus och sin omvärld. Och Paulus egen inställning säger väl allting om varför de första kristna var så framgångsrika. Han skriver så här i andra Korinthierbrevet 12 och 15. Jag ska med glädje offra allt. Jag offrar mig själv för att rädda er. Han hade ingen gräns för sin offring. Och i Romarbrevet 12 och 1 skriver han: därför ber jag er bröder att frambära er själva som ett levande och heligt offer som behagar Gud. Det ska vara er andliga tempeltjänst. Andliga gudstjänst står i 2000, men jag läste i huvudet 1917, ni vet inte det. Sen nästa uppgift är att tyda tecknen och de heliga skrifterna. För prästens uppgift är också att tolka tecknen och skrifterna. Till honom kan den gå som inte förstår Bibeln. Och man kan gå dit för att få veta Guds vilja.
men också vad tidens tecken betyder. Människor idag har en stor längtan efter att förstå sammanhang, att få veta, och okunnigheten är stor om Bibeln som ni vet. Och den tjänsten kan ni alla göra, era medmänniskor. Nästa uppgift är att skilja mellan rätt och fel. Vad är moraliskt riktigt? Så prästen ska också hjälpa rådvilla människor att skilja mellan rätt och fel. Och i vår postmoderna tid och i vår västerländska kultur så söker man ju efter sånt som kan tala om varför det ena är rätt eller fel. Vi ska inte gå in på diskurslära och sånt, men trenden går emot att ingenting egentligen är rätt och ingenting är fel. Det är bara alternativa fakta, som det sägs. Hebreerbrevets författare citerar Psaltarens ord om Jesus. Rättens spira är din kungaspira. Du har älskat rättfärdigheten och hatat orätten. Därför har Gud, din Gud, smort dig med glädjens olja. Rätt och fel. Jag ska ta upp den sista punkten i prästens arbetsuppgifter. Det är under och tecken. Att förmedla Guds kraft på olika sätt, det var inte någon framträdande tjänst i Gamla testamentet. Men Jesus har gjort det mer än tydligt. Han ber ju sina lärjungar att gå ut till alla, och han lovar att de som tror på honom ska följas av samma tecken som följde honom själv. Vid ett annat tillfälle säger han till och med att de ska göra större tecken än vad han gjorde. Jag ska läsa i Markus 16, verserna 17 och 18. Känd text. Dessa tecken ska följa de som tror. I mitt namn ska de driva ut demoner. De ska tala nya tungomål. De ska ta ormar med händerna. De ska inte bli skadade om de dricker dödligt gift. Och de ska lägga sina händer på sjuka och göra dem friska. Det här kan ju låta lite svårt. Men om vi delar upp det lite grann. Att bota sjuka, det kan man göra på olika sätt. Visst kan man gå in till en sjuk och säga i Jesu namn, stå upp och vara frisk. Men om det inte händer så är det lite svårt. Det är en svår situation för dig. Så man kan ju också gå in till en sjuk och fråga, får jag be för dig? Om man är lite frimodig. Annars kan man komma till en sjuk och säga, får jag lägga fram dig som bönämne i församlingen så att vi får be för dig? Det är också ett sätt att bota sjuka. Man får ta det på sin nivå och lära sig steg för steg hur det fungerar. Lärjungaskap då? Vad var det av lärjungaskapet? Ja, präst och lärjunge, det är egentligen två sidor av samma sak. Lärjungaskap är ett ord som beskriver en relation. Precis som broderskap, vänskap som beskriver relationen mellan två vänner, föräldraskap mellan föräldrar och barn. Så beskriver lärjungaskap förhållandet mellan en lärjunge och en mästare. Präst, det handlar ju däremot om vilken funktion man fyller. Och vi är ju lärjungar till Jesus, överste prästen. Så vi lär oss prästtjänsten av honom när vi är hans lärjungar. Var en lärjunge, men det viktiga är att förverkliga prästtjänsten. Det är trots allt den som Gud har tänkt på under hela världens historia för att rädda världen. Jag vill uppmana dig att vara frimodig.
Prästens uppgifter motsvarar människornas religiösa behov. Så det är inte så att ni kommer att erbjuda dem någonting som de inte vill ha och inte behöver. Vid sidan om Bibeln så vittnar hela mänsklighetens historia och kultur om det. Det är samma behov av att få kontakt med den andliga världen. Att få uttolkning av hemligheterna. Att få rättsskipning, helande för kroppen och offer till Gud. Människornas religiösa behov har varit samma, oberoende av tid, plats och kultur. Jag vill avsluta med att säga till dig att vi sänder ut dig nu i livet. Du finns i miljöer där ingen annan känner Gud. Men de känner dig. Och du är värdefull för dem. För att det är genom dig de kan få kontakt med Gud. Och det är prästens funktion. Jag vill säga till dig att församlingen betror dig om att vara Guds kontaktperson. Ingen kan vara mer präst än den som känner Jesus och som känner sina medmänniskor. Du är prästen. Vi räknar med dig i vardagen. Gud välsigne dig i din uppgift. Vi ska be. Jesus, vi kommer till dig, du som har utvalt oss och gjort oss som inte alls är ett folk av naturliga skäl, till ditt folk. Du som har utvalt oss till att bli dina präster. Tack för att du utrustar oss och lär oss steg för steg hur vi kan tjäna dig. Och vi vill komma inför ditt ansikte i vårt innersta tempelrum och bära våra medmänniskor till dig. För att du ska se dem och verka i deras hjärtan, Jesus. Och jag välsignar den här församlingen av människor som är dina präster. Och vi sänder ut dem i vardagen till prästtjänsten. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.
Dukar själv sitt rika ord i
nåd för synd.